beslut bifalls detta? Svaret är ja. Vi övergår till civilutskottets utlåtande nummer 34. Subsidiaritetsprövning av kommissionens förslag till ett omarbetat direktiv om byggnaders energiprestanda. Här har yrkats bifall till utskottets förslag till beslut, dels till reservationen av Larry Söder med flera Moderaterna, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservationen. Jag finner att kammaren bifallit utskottet. Men Cecilie Tenfjord Toftby, Moderaterna, begär omröstning, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till civilutskottets förslag i utlåtande 34. Rösta nej för bifall till reservationen av Larry Söder med flera MSDKD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservationen. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstningen har utfallit med 161 ja-röster, 131 nej-röster. Kammarens